Ja, men hörni, nu har vi checkat då så, Andreas, med Hans från Cykelfrämjandet. Ja, och vi håller ju på att titta på hur vi kan veckla ut det här projektet till att liksom involvera lite mer av Cykelsverige än bara Friluftsfrämjandet. Hans, hur ser du att du skulle kunna bidra in i Friluftsfrämjandets utveckling av barncyklingar? Ja, vi har jobbat främst inom Cykelfrämjandet med utveckling av cykelleder, eller man kan säga den försöka få ut information om hållbara leder till myndighetspersoner i Sverige. Det är något som vi känner har saknats lite och vi vill gärna få den där kunskapen ute med. Och det är klart att ett samarbete med Friluftsfrämjandet är positivt för att nå en större publik. Ja, och Andreas, du kommer ju skriva lite om leder i veckorna. Ja, i boken, ska vi precis, säga. Ja, just det. Nej, men i allra högsta grad. Det här är en stor och viktig fråga när det handlar om tillgängligheten ute i skog och mark. Och det är klart att någonstans är vi lite rädda om det börjar uppstå olika förbud. Och då måste vi jobba på att det inte ska bli så. Genom en ökad förståelse om hur mycket cykling egentligen slits. Och hur man faktiskt bemöter varandra ute i skogen. Oavsett om man kommer till fots eller med en häst eller en cykel. Och sådana saker som jag tycker att vi har haft en väldigt intressant diskussion om. Och kanske också alltså vilka argument är det som man ska ta fram till en politiker när man pratar om att kanske börja bygga ett litet område. Precis. Så att vi liksom, så att vi kommer dit utan att det blir en massa störningar eller konflikter. Så det är det vi jobbar med den här onsdagen. Då får vi se vad det blir nästa onsdag. Ja. En liten stor fråga kan man väl milt sagt säga. Ja, precis. Ja, och här har vi nu då varit på Vinterviken. Ganska nära jobbet i Hägersten. Det ser ut så här.